så här sen kvittering. Här kommer den. Oj, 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 oj. Han har uträttat någonting ordentligt ifrån. Men ja, så blir fallet. Sema som har haft några avslut. Inte andra gången den här dagen. Man fortsätter pressa. Alvarez var nära att göra tre mål där. Och även här Sema. Men Ferrara gjorde det hur bra som helst och höll ifrån flera gånger om. Andra halvleken. Det hände en hel del här också. Det dröjde inte länge för Norrköping att spräcka nollan i andra halvleken. Här får... Lund, ganska och lyckas nicka in den här Daniel Andersson, oj, räddningen oj, från Ferrara. Ja, starkt av Anthony.
meter upp på Rasmus Bergström. Sen! Hej! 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 H